idag så är det fredag och ja, det är en väldigt jobbig fredag. För idag är sista dagen på jobbet innan sommarlovet. Och jag är med Louise. Det är ändå skönt och bra. Men det är också jobbigt eftersom jag vet att hon börjar skolan sen. Eller vi vet inte det, men vi hoppas väl på det. Men allting är typ bara jobbigt just nu och jag tror ni har fattat det om ni har sett alla andra videos också. Men jag håller på och redigera, så jag ska fortsätta med det. Nu så har de kommit upp och sagt att det är morgon. Jag har tagit på mig typ klänning och en typ kofta. Vi ska fixa håret. Men alltså, jag är typ både ledsen, rädd och allting för idag. Men jag vet att när jag ska åka hem så kommer jag bli ledsen. Och alltså, jag försöker att tänka på att inte bli ledsen. Men det känns som att jag ändå alltid blir det. För att jag vet att det är liksom sommarlov. Och igår så blev det jättejobbigt när jag skulle hem. Och idag så kommer jag ju kunna säga förlåt för allting. Men imorgon kommer jag ju inte kunna säga förlåt. Så därför vill jag ingenting ska bli fel. För säger jag inte förlåt så kommer jag må dåligt av det. Nu så har jag ätit och vi har fixat håret. Jag vet inte om jag kan visa på något bra sätt. Men jag tänker, vi gör så här. Typ med flätor och så en rosett där bak. Så den blev nog bra. Men nu så skulle jag packa och gå ner och vänta på taxin och åka till jobbet, så vi ses igen där. Nu så har jag kommit till jobbet och Louise skulle gå och skriva ut manus för att det vi gjorde på Andersbergsfestivalen med Funkis ska vi göra i Älvsberga. Så att nu ska jag ha ett nytt manus till det, för det är lite ändrat, men det är ungefär typ det vi gjorde på Andersberg. Och sen idag så skulle vi typ vara tillsammans med de andra. Vi skulle göra lite lekar utomhus och sen på eftermiddagen skulle vi nu ha uppträdande. Så får vi se hur mycket jag orkar vara med på allting. Så ska vi träna manus idag? Nej, jag tänkte att du kunde kanske göra det hemma. Vi kunde spela in det här, för att du har så mycket andra manus i huvudet. Ja. Och det är ju inte dags sen på ett tag. Mm. Men kan vi spela in det idag? Ja, men det kan vi göra. Klart vi gör det. Hur länge tror du det tar att lära sig det? Det skulle vara nästan likadant som det ni hade på Andersbergsfestivalen. Det skulle bara vara lite som var bytt. Ja, det är typ exakt samma. Men det, låter det var lite med andra artister var det väl? Ja, precis. Nu ska vi se här. Och så ska du sjunga. Ja. Vad ska jag sjunga? Du ska sjunga Kaxi. Jaha. Det står Karl och sjunger Kaxi. Ja, någon säger jag är Kaxi. Det kommer vara så här. Och sen kommer ni sjunga den andra också. Ja. Olika människor, ja, men lika så bra. Olika människor, det är det vi vill ha. Det enda som är liksom skillnaden är att du ska inte säga att du är på Andersbergsfestivalen. Typ. Ja, hur blir låten? Funkis, funkis, funkis festival. Funkis, funkis på järndagen idag. Aha, på järndagen idag. Så det blir typ lite samma. Mm. 2024 Halmstad Arena 9 februari, då är det 10-årsjubileum. Och sen så är det hejdå. Hejdå. Precis. Vet du vad, Julia skrattade när hon redigerade sommarpratet. Så hon tog mig i slut och bara hejdå, ha ett bra liv. När vi satt och tramsade om det. Och bra. Hon sa att hon fick jättemycket skratt när hon redigerade, för hon sa att vi tramsade rätt mycket också. Ja, men det gjorde vi. Det var vi tramsade. Hon sa hon hade kunnat. Men det är också det som det ska bli kul, för att det ska bli bra, för att du ska känna att det är lugnt liksom. För att jag pratade med för annars blir det liksom lite stelt och det blir lite sådär. För hon sa det att jag pratade så naturligt. Ja, men det är ju lättare. Hon sa att det bara hade varit bättre än ett manus. Mm. Varför är det Louise och så tre punkt? Det får du fråga Julia om. Okej. Vi gjorde den igår.
Åh, fint. Du fick en bajsemoji. Ja, men det var klart. Det förväntade jag nästan, men jag tänkte... Blev du glad? Ja, tack. Vi gjorde det hela eftermiddagen igår. Jag vet. Haha. Jag kom ju på att jag kan använda kameran som att man ska ställa. Förlåt. Nu ska jag säga. Förlåt, va? För att det blev så fel nu. Igår. Vi hade en skitbra dag igår för att man inte ville åka hem, så du behöver inte säga förlåt. Men det var det jag sa förlåt för. Ja, men det behöver du inte väl. Jag vet att det blev jobbigt och det är okej. Mm. Vi hade ju en asbra dag resten av dagen. Men vet du vad? Att jag ville, vadå? Jag ville inte att det skulle bli så jobbigt när jag skulle åka hem och jag är jätterädd för det idag med. Allting kommer bli så bra. Och du kommer ihåg vad villan sa. Du ska knappt ha semester. Du ska på 770 000 olika läger typ. Och kommer ihåg vad jag sa igår. Till skillnad från dig så ser ju jag och Louise och vi andra. Vi ser ju fram emot semestern. Nej. Jo, det gör vi. Det betyder inte att vi inte kommer sakna dig. Eller tycka att det är väldigt trevligt när vi kommer tillbaks. Men vi behöver semester, Karo. Vi behöver, kommer du ihåg det? Vi behöver laga det stora hålet som börjar där och slutar där. Men hon blev glad för det vi pysslade. Ja, det var jättefint. Ja, fast jag sa inte att du inte kunde skriva. Fast hon undrar varför du har 3 punkter. Det var ju för att det skulle vara tydligt för oss när vi målade. Vilken text, alltså så att, det var, att texten var slut och att det kom en ny. Ja. På stolen. Ja, han kan sitta på stolen. Nu så ska vi gå ut och vara med alla andra och göra saker. Nu så ska vi svara på frågor. Vad heter Bamses fru? Är det Tummelisa, Lilla Lisa eller Brummelisa? Jag vet inte. Jo, Brummelisa. Va? Nej, men jag har ingen aning. Vet du vad hans barn är? Nej. Har han barn? Har Bamse barn? Ja, Bamse har 4 barn. Sen när då? Lille Skutt har jag också barn. Va? Ja. Minihopp. Skalman har inga barn. Skalman har i alla fall inga barn. Har han inte det? Nej. Men både Bamse och Lille Skutt. Vad heter Sveriges huvudstad? Är det Göteborg, Stockholm eller Malmö? Eller Köpenhamn. Eller Köpenhamn. Fast Köpenhamn. Du och jag är lite osäker nu. Kan, är det Stockholm? Varför tog de inte någon annan i Sverige? De kunde ju tagit någon rolig. I Pippi Långstrumps trädgård finns det ett träd. Vad kan man hitta där? Sockerdricksträdet. Sockerdricka, choklad eller hallondricka? Sockerdricksträdet. Då är det en till. Vad för djur har Pocahontas? Det vet jag! Är det en kolibri och en tvättbjörn? Ja. Är det en häst och en tvättbjörn? Eller är det en ödla och en åsna? Fast den är ju också jättedum. Men det är... För hon har ju en häst och en tvättbjörn också. Hon har ju faktiskt... Men har... För hon fick ju hästen. Är det första filmen? Nej, det är tvåan. Nej, då är det... Då får hon... Tänk första filmen. Ja. Då är det väl bara en kolibri och en tvättbjörn? Ja, men man kan ju inte vara helt säker. Du, vi kör på den. Ja, och så kommer vi säkert få fel för det. Nej. Jo. Jag hoppas. Kom du inte ihåg som med dalmatinerna? Jo, jag vet. Men vi håller tummarna. Nu så ska vi spela och det finns såna här jättestora tärningar. Då får man kasta en åt gången, va? Vad sa du? Då får man göra en åt gången. Ja, det är, om man lyckas med en så är det bra jobbat. Men jag tänker att man får ta en i taget. Marken som är till tärningarna. Nu, filmar du nu när det går så dåligt? Ja. Ej, jag fick också Det gick det väl inte dåligt? Nej, men det såg ut som att det skulle gå jävligt dåligt. Det kan väl vara för att jag satte igång kameran som gick bra. Precis, jag tror det. Då har du ju 2 där igen. Mm. Som du vill spara på dem. Denna. Den och den slår du av. 2 till. Snyggt. Skitbra på 2:orna ju. Japp. 6 på 2:orna. Nu så har vi kommit in och nu så ska vi äta. Och vi ska inte lägga allt hår i maten. Va? Så. Ifall du vill sjunga någonting. Mm. Jag tänkte också att vi skulle spela in replikerna. Ja, just det. Mm. I världen. Mm, jag tänkte det. Det kan vi göra. Det blir labradigt.
Jag vill inte åka hem. Nej, men det ska alla göra. Ska jag också göra. Nu så har vi ätit och spelat in typ manuset så kan ni lyssna på det. Och de har typ uppträdande. Mm. Så att det hörs och vi ska spela skripo. Vad fint är Maria Ejt, en stor applåd. Okej, det är som är sju. En etta. Åtta. Tomma. Jag sa ju att det var lite för lite kort. Men, men förra gången så var det ju väldigt bra. Ja, men då hade vi 10 kort. Hade vi det? Ja. Ja. Det känns som att det var väldigt mycket. Nu så har jag kommit hem från jobbet. Och det är rätt så jobbigt. För det blev jobbigt att säga hej då. Men Louise sa att det inte gör någonting och hon sa att det är typ fler än jag som tycker det är jättejobbigt att det är sommar. Så att hon sa att det inte gjorde någonting. Fick du upp den? Läsa igenom det. Det är typ nästan samma som Founders by Festivalen fast inte helt. Mm. Jo, för nu är det nämligen du som är artisten och alla andra som har stått bakom scenen och kommit upp. Och alla andra har ju stått bakom scenen och blivit presenterade. Så för att det ska vara rättvist för alla så måste du också göra entré, tänker jag. Mm. Ja, jag gör väl det då, Mr. Petnoga. Just det. Ja, jag gör väl det då, Mr. Petnoga. Hej då! Nu så har jag ätit glass och jag är väl lite gladare men jag är fortfarande ledsen över allt det här. Och, men allting är bara jobbigt när det är sommar. Så att, ja, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara på vilket sätt det är jobbigt, men några kommer förstå det, några kommer inte förstå det. Men nu så tänkte jag träna lite dans inför musikalen, för vi har fått här, eller de hade fått det på mail och sen så fick jag länkarna till min telefon så jag kan kolla det här. Nu så har jag kommit in för att när jag höll på att öva dansen och sånt då kom det en geting så den stickade mig typ här på fingret och på rumpan. Men fingret jondare än rumpan i alla fall. Ja, tack. Jag fick kallkål. Så, men jag vet inte riktigt vad jag ska göra nu. Ta det lugnt med fingret för det gör lite ont. Men vi tar på sån här salva så att det ska göra mindre ont. Nu så ska jag äta och jag fick hörnekakspizza. Så nu ska jag äta det och sen får jag se vad som händer. Lever du? Är du okej? Okay? Jag lever. Jag mår helt okej. Okay. Jag har bara en jobb idag. Ja, bra. Ja, kanske inte bra att du har jobb idag, men bra att du är. Jag kan följa med dig till Stockholm. Nu kan jag börja planera på riktigt. Mm. Jag ville! Jag tror det finns lite bra saker i den. Så jag tittar på pyjamas, jag har fått min medicin och jag ska i säng. Men alltså, jag tycker det har varit en typ både bra dag men också jobbigt. För att
nu kommer jag inte vara på jobbet på jättelänge. Och jag saknar Louise. Och jag saknar Julia och Evås också. Men vi vet ju inte alls hur det blir efter sommaren. Och det är rätt jobbigt. För att Louise ska ju börja skolan, men vi vet ju inte om hon kommer in. Och vi vet inte hur det blir med någonting efter sommaren liksom. För allting beror ju på om Louise börjar skolan eller inte. Och om en massa så här. Men nu ska jag ha sommarlov och jag fyller snart år och sen ska jag till Stockholm och sen ska jag på läger. Och sen så gifte sig min syster och sen ska jag till Stockholm igen med min kompis Julia. Ja. För att nu är det bestämt att jag och Julia ska åka till Stockholm för att hon frågade om jag ville följa med. Alltså hennes familj dit. Och jag sa då att jag inte visste, för jag var ju tvungen att kolla så det inte är något läger eller någonting så att det krockar. Och allting funkade så jag kan följa med henne till Stockholm. Och efter jag varit i Stockholm med Julia, vi kommer hem på söndagen och på måndagen börjar jag jobbet igen. Så jag har ju rätt mycket att göra nu på sommaren. Men nu så ska jag i säng, så jag hoppas ändå att ni tyckte om den här videon. Ni får jättegärna klicka på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hejdå!